Uppgift 28. Funktionen v av t är lika med, jag skriver det, 5900. Det består med e upphöjt till negativ 0,3t. Beskriver värdet v. Kronor för en dator till år efter inköpet. Beräkna datorns värde 2 år efter inköpet. Så har vi v av 2. Den som vi skulle räkna. Så 5900. Multiplicera med e upphöjt till negativ 0,3. Multiplicera med 2. Så med mina räknare. Så har vi 5900. Multiplicera med shift ln. Så får vi den där. Negativ 0,6. Därför att 0,3 multiplicerat med 2 är 0,6. Så är det 3238. Cirka. Det här är A. B. Med hur många procent minskar värdet per år? Så ska vi titta. Kommer ni ihåg när vi har i är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Den här a kallas vi för förändringsfaktor. Men nu har vi inget a. Då måste vi ha a. Så har vi egentligen vår a här. Vår a i den här är den här. Som ni ser. Så. Är lika med e upphöjt till negativ 0,3. Och om jag räknar den. Ska visa där. Så har vi e upphöjt till negativ 0,3. Så har vi 0,4. A är lika med 0,741 egentligen. Så vi kunde säga att v av t är lika med 5900 multiplicerat med 0,741 upphöjt till t är det. Så om vi har 1 så tar vi 0,741 så har vi 0,259 ungefär 0,26 här är 26%. Så ja, det var väldigt mycket varje år, 26% per år.